Ja, välkomna till en stund framför tvn. Jag har filmat jakt under närmare 20 år nu och naturligtvis har det hänt mycket under den tiden. I början på 90-talet så var jag med och gjorde en serie i Sveriges Television som hette Jakttid. Det var väldigt populär må jag säga, men tyvärr så la serien ner. Jag tror att jakten kommer att förändras i framtiden och man får ju hoppas att förändringarna kommer att byggas på sakliga argument och inte så mycket på känslomässigt tyckande. Många som har hört av sig till mig och vill uppleva serien Jakttid igen. Och det är nu med en viss stolthet som jag kan presentera det bästa ur Jakttid. I den här videon ska vi börja med vildsvinsjakt i Sörmlandsmarker. Som åtminstone vildsvinsjägarna kände till så beslutade staten i slutet på 80-talet att det skulle finnas livskraftiga vildsvinstammar här i Sverige. Vildsvinen är ju inte lättjagade. Gömmer sig ofta ute i täta vassar, det är svårt för hundarna att komma åt dem och driva fram dem till jägarna. Vi kommer här att möta jägarna Peter Willerdy och Rolf Axell på marker i Sörmland. Då ska vi möta de här krabaterna. Mm. Snabba. Ja. Tunga också väl? Ja, de når väl upp till en vikt på 150 levande vikt, 150-160 i Sverige. Polen, Estland, Ryssland har större grisar. Mm. Här ser vi då olika storlekar på kultingarna, vilket då innebär att den stora kultingen har haft en spene som ger mer mjölk än vad den lilla kultingen har haft. Och de är bofasta på sin spene? Ja, direkt efter födseln så kämpar de till sig en spene som de sen håller diperioden ut och tillåter ingen annan kulting att dia på den spenen. Då drar vi till skogs på jakt och här släpper du hund. Mm. Det är ofta som ni också har pejl på era hundar. Ja, av flera anledningar. Dels är det ju då att få tillbaka hunden om det är blåsigt. Det är ju mycket bergig terräng här och det kan gå mot vägar och sånt så att man har möjlighet att hämta tillbaka hunden. De krafsar upp ganska ordentligt i skogen de här, så att det är lätt att spåra dem på det sättet. Ja, man kan ju se att det finns gris i skogen i alla fall. Men svåra att hitta? De är väldigt svåra att hitta. Det har vi ju hundarna till hjälp här naturligtvis, annars skulle det vara ännu svårare. Sådana här tillfällen när det blåser och kuperad terräng och när man ska hem dem på kvällen, då är det jättebra med den här. Jag har ställt grisen där ute i vassen, bort vid tallen. Jag får smyga i sjökanten bort och försöka gå ut i vassen och ta den. Ja, det var duktigt fangen. Ja, det var duktigt fangen. Ja, heffa, det var duktigt. Det var duktigt. Hedan efter gaga grisen skulle ha 200. Ja, det är nog de här bägge kompletterar varandra perfekt. Det är liksom precis. Så fort grisen flyttar sig, heffa, hon är ju klok som en hund eller så. Ja. När grisen flyttar sig, då kutar hon i land och ställer sig för och fangen står kvar vid grisen. Och så börjar hon skälla framför grisen så vågar han inte gå ut. Ja. Det är sådana här dumheter som ger resultat. Jag ensam hade det inte funkat, nej. Jag lovar det. Ja, då har de ju alltid reträtt. Hade vi gått ut där, då hade grisen hört oss och hunden och så stuckit. Men nu stod hon i för, hon sprang hela tiden och ställde sig framför.
Hon vet hur hon kompletterar varandra i skällningen. Ja, de vet hur hon ska tas. Ja, jävla bra. Ja, det var riktigt bra. Ja, då har vi din pejl att tacka för den här i alla fall. Ja. Nu har vi fått jobb att spåra upp den här, det kan jag tala om. Ja, det går knappt. Nej, och i mörkret dessutom. Ja. Det var skojigt. Ja, det var det. Jävla skojigt. Ja, tarna. Ja, rådjuret är ju vårt vanligaste klövvilt. Vi smygjagar dem, vi jagar dem under drevjakter och vi jagar dem med drivande hundar. Vi kommer först att få se ett inslag med dreven som drivande hund. Och vi kommer sen att få se ett inslag där en jägare jagar bock under maj månad. Majjakten, eller vårjakten som vi säger, blev ju aktuell efter Tjernobyl. Ja, här driver hunden då en ganska tätskallig. Har han fått upp någonting här? Ja, han har djuret framför sig. Här ser vi då rådjuret. Och det är en väldig skillnad på steglängd. Ja, visst. De har ju... De behöver inte alls... Hundarna har ju alltså ingen som helst möjlighet att hinna i fatt rådjuret. Utan de ligger ju långt efter. Och man ser ofta att rådjuren väntar in hundarna. Hunden då tills den är väldigt nära innan de sticker iväg igen. Lurar hunden lite grann kanske också? Ja, det kan hända alltså, men just det där att de stannar upp och väntar in hunden, det är väldigt vanligt. Ni har ju forskat mycket på det här och satt sändare på rådjur. Så ni vet ganska väl idag hur de rör sig. Ja, det har pågått försök i 2 år på Grimsö i Bergslagen där rätt så många rådjursjätter har haft radiosändare. Och man har alltså frågat sig, jägarna har frågat sig, har det här, om man jagar rådjuren ofta med drivande hund, har det negativ effekt? Kommer rådjuren att överleva vintrarna sämre? Och sen har man frågat sig, splittras getkillinggrupperna under så lång tid, alltså, eller kommer de att hitta igen varandra? Och en tredje frågan är, lämnar de sina hemområden för gott? Alltså, det har hävdats att rådjuren, om de jagas ofta och störs ofta, lämnar området och inte återvänder. Alltså. Vad är svaret på frågan? Ja, vi har, när det gäller det här med överlevnaden så har man inte kunnat se någonting. Någon skillnad alltså mot ojagade rådjur. Men där kan man ju också säga att de här senaste 2 vintrarna har varit väldigt milda. När det gäller killingar och getter som har splittrats under drev så har de alltid återförenats. Och när det gäller om rådjuren skulle lämna området och inte komma tillbaka, sånt har vi inte sett någonting av, utan de har alltid kommit tillbaka. Nu ser vi den här vita varningen. Ja, just det. Här spärrar den upp akterspegeln. Och en signal till andra rådjur då. Ja, och hunden. Kalle, hon kämpar friskt här. Ja, den får ju ligga i ordentligt. Det är ett tungt arbete som en hund gör för att följa ett spår. Och det här kan ju hålla på i kanske en timme ungefär innan hunden ger sig, så att säga. Det är väl också så att det är inte säkert att det är samma rådjur som hunden jagar hela tiden? Nej, förvånansvärt ofta så under de här försöken så har ju hunden bytt drevdjur. Mm. Pass på här nu. Nu kommer rådjuret fram här på plöjet. Jaha.
skadades. Ja, det satt ju skottet mitt i halsen på rådjuret. Här ser man också att han släppte in rådjuret väldigt nära sig, och det är ju viktigt när man skjuter de här motskotten att man har djuren nära sig, för att det är en liten träffyta. Men det är typisk hageleffekt, den här knall och fall direkt. Det är en stor förändring, och det har ju blivit så att man nu när man går ut och jagar så sitter det i bakhuvudet här hela tiden, att man vet inte om man ska kunna ta tillvara det här till människoföda och ätat då, utan man tänker att ibland tänker man faktiskt också att ska man fälla det här vilt eller inte. Det är helt klart en försämring, och när man väl har fällt vilt då är det där att då ska man först ta ett prov och åka in till hälsovårdskontor och få det analyserat då, för att få bekräftelse på om det håller gränsvärdena som är rekommenderade idag. Och det upplever man många gånger som jobbigt, tycker jag. Och samtidigt i det här då, så är man ju besviken på att vi jägare då har hela tiden en kostnad för det här, va? Som vi själva får ta i egen plånbok. Och det tycker jag är väldigt illa, för det tycker jag vi skulle slippa i alla fall. Ni känner er ekonomiskt drabbade, med andra ord? Ja, helt klart. Är det så. Jaktledningen, är den borta? Det är fel att säga borta. Den tror jag finns djupt rotad. Jag är ju född här på markerna, kan jag säga. Och då blir det så att man har levt med naturen. Det går inte att slå bort den, utan den upplever man som naturlig i alla fall. Att man driver jakt. Va? Det är någonting som finns med fortfarande, helt klart är det så. Men det är ju nu att det kommer in, man tycker att man jagar kanske lite så här för att sköta viltstammarna då, på grund av att de som då blir här och kan bli för stora då, ur trafiksäkerhetssynpunkt och även skadehänseende då, lägger man. Känner du tvång att jaga? Både ja och nej, men jag vill inte ta det som ett tvång, nej. Det finns ändå glädje kvar i det. Det är jakten är en bit, men sen är det ju väldigt mycket naturupplevelser också i samband med jakt. Man upplever ju mycket kring där man är ute och jagar. Och det är ju, den biten är ju glädjen kvar i alla fall. Så att säga. Ja, när vi gjorde jakt till så gjorde vi ett antal hundporträtt. Och så vitt jag minns så var det de populäraste inslagen. Här hade vi då porträtt på taxar, labradorer, pointrar och stövare. Och några av de här porträtten kommer ni nu att få se. Hon heter svensk och norsk utställningschampion, svensk jaktchampion, Ovansjöskallets Rosanna. Och det säger du i skogen då? Nej, nej. Det går inte. Vi kallar henne för Lina. Det måste vara något kort namn när man är i skogen. Jag tycker det är skönt att komma ut i skogen och naturen. Det viktiga är ju inte att skjuta, utan det är ju att man får komma ut och ha en fin naturupplevelse. Skjuter du mycket? Nej, det gör jag inte. Det beror på om jag menar mycket. Men jag skjuter ju en del. Hon är ihärdig när hon jagar. För att jaktblod, det finns det. Och då ger hon sig inte så lätt. Jagar vad då? Hon jagar rådjur. Och hon jagar hare. Och hon jagar hjort. Vad tänker du på när du står här då? Ja, man tänker på allt möjligt. Tankarna far genom huvudet. Det är inget särskilt att man tänker på något visst när man går ut i skogen, utan det är olika. Kopplar du bort jobbet? Ja, det gör man ju.
Man är ju ledig och det är ju fritt att komma ut. Så att jobbet tänker man sällan på när man är ute i skogen. Tänker inte på Malmötåget och du tänker inte på Stockholmståget och du tänker inte på bandispositioner och annat? Nej, tågen rullar nog på fast jag står här ute i skogen. Det tror jag. Vad du hör? Ja, det kan vara vad som helst för att hon jagar både hjort, rådjur och hare. Så att det vet man inte säkert. Vad tror du att det är? Jag vet inte, kanske rådjur. Jag tror det. Skjuter du till varje pris då? Nej, givetvis inte. Man får ju hålla sig inom rimliga håll när man skjuter. Och använda huvudet, insidan av huvudet. –45 meter hagelbössa. –Ja, det var ju helt rätt att avstå och skjuta där. De ska vara mycket noga med avståndet vid hageljakt. –Trevlig jycke. –Tycker jag. Ja. –Vad betyder julharen då? Den betyder väldigt mycket. Det är ju en gammal fin tradition vi har här på Spakarp. Det var här när pappa levde och då han skulle skjutas julafton. Och det var viktigt? Det var viktigt. Det höll han mycket sträng på. Men de måste ni ha blivit utan julharen någon gång också? Jajamensan, det var inte alltid det lyckades. Men oftast så tog vi julharen julafton. Det gjorde vi. Och så gick vi hem och rappade gryta. Du är inte bara harjägare utan du är dessutom, ska vi säga, stövarentusiast. Ja, det är jag. Och jag har hållit på skillrasen i hela mitt liv faktiskt. För jag köpte min första valp uppe på Fäbervallens kanel i Dalarna. Och jag vill ha åt den med den stövarrasen. Jag tycker den är ädelfin och en bra jakten också. Här ligger en sassa, här ligger en sassa, här ligger en sassa, ser du där igen, jo då, det är fint, så fint, så fint. Hur gammal var du när du sköt din första hare? Ja, jag var 12 år, då var jag med min lärare, han var folkskollärare när jag gick i skolan och då när jag slutade på eftermiddagen så sa han att nu åker du hem efter hunden och så tar du med dig bössan, sa han. Ja, det får jag inte för pappa, så jag gick ju bara den oladdad många gånger var med pappa, men jag fick inte ladda den. Det lovar jag dig så att du får ta med dig haren, sa han. Eller bössan. Ja. Och det gjorde jag. Jag kunde ju ladda in, för det är en minisladdare, jag laddade ju i skott och virade in den i tidningen. För det var ni på massorna och skördade, så jag var lite rädd att pappa skulle se att jag hade bössan med mig. Så jag cyklade ganska snabbt förbi där. Mm. Och kom ner där och vi fick upp en hare.
Och min lärare, han sköt två bomskott på den. Och sen gick den några bukter och sen kom haren ut i, det var på 32an. Där nere, och han kom ut emellan oss och då skrek min lärare att pass upp, nu kommer han. Jag har ju sett haren länge då, han ökade ju takten och han kom ju väldigt fort. Och den där lilla bössan var ett hattformad som man kunde inte ha, men 20 meter högst. Och jag klämde ju till där och det var ju svartkrut. Det rök ju tidningspapper som jag hade till förladdning. Och svartkrutet där ryker ju väldigt. Men när det där skingrat sig så låg haren där. Och då var jag ju stolt och glad. Jaha, vad är högsta lyckan? Är det att sitta med nästa generation vid elden precis som du satt en gång i världen? Ja, det är väldigt roligt. Och Kjell, han började ju tidigare än jag. Han gjorde ju sin premiärhare, den sköt han när han var 10 år gammal. Och då hade han min buss, jag stod jämt honom och haren han kom. Och när haren var på lagom håll så visslade jag till lite. Och så haren satt sig. Och då sa det pang. Och så fick han haren där. Och då var han ju överlycklig. Sen var han en tändjägare. Vi har haft mycket roligt tillsammans i skogen, Kjell och jag. Duktig flicka var du nu. Jaha. Så där fin flicka. Så fin hår. Så fin hår. Titta, så fin hår. Ja, så fin hår. Ja, vi räknade ut Bengt Larsson och jag att han har skjutit så där omkring 630 harar.
Han sa själv att jag har skjutit ungefär 10 per år. Och eftersom han har jagat i 63 år så blir det alltså ganska ansenlig mängd. Dessutom så har han jagat mycket fasan, han har jagat rådjur, han har skjutit 49 älgar. Och vid 75 års ålder så säger hans hustru att han faktiskt är mer hemma ute i skogen än vad han är hemma vid gården. Jaha, efter den här julharejakt så återstår då för Bengt Larsson och familj dopp i grytan på julafton förstås. Hararna hänger på farstubron. Dimma. Dimma. Det kan nog bli väldigt problematiskt att få upp något idag när det regnar hela natten. Det finns ju inte ett nattslag i skogen. Men vi får se. Jag brukar vara duktig på att resa så det kan nog kanske gå ändå. Det finns ju skapligt med hare här i varje fall. Hon far så in i helsike i buskan så jag tror nog hon forcerar upp någon ska vi se. I mitt arbete så jagar jag ju allroundmässigt kan man väl säga. Det är älg och hare och rådjur. Den jakten som jag föredrar att jaga själv det är ju naturligtvis harjakten med stövare. Det är nog det jag tycker är allra trevligast. Och det är därför du valde stövare också? Ja, det har väl för mig varit en naturlig sak. Från barnsben kan man nog nästan säga att stövare är väl det man jagar med. Ska du beskriva Dimma? Ja. Det är alltså en tvåårig finsk stövartik som är ur en kull där man har haft ganska hög procent med jakthundar. God mentalitet tycker jag det är på dem överlag. Och jag köpte den här tiken uppifrån Västerbotten i en liten by som heter Tavelsjö. En man som heter David Renman som har födit upp henne där. Och hon har då en mamma Dimma här som har gått väldigt bra på jaktprov och det är väldigt goda hundar tillbaka i linjen hela vägen. Så det var väl av den anledningen jag valde just att försöka få en valp ifrån den kombinationen. Mm. Vad vet du om morfar och så vidare bakåt? Jo då, morfar var ju en väldigt, väldigt legendarisk hund uppe i Västerbotten. Han var väl lite för stor, han var väl mer som en ponnyhäst ungefär. Men han gjorde ju väldigt kometkarriär på jaktproverna och det tyckte jag var ganska uppseendeväckande att vara så fantastiskt ung och gå så pass långt på jaktproverna som man gjorde. En riktigt skön stund med Dimma. Hur är den? Ja, det är ju naturligtvis när hon får upp ganska kvickt och hon ligger på och kör haren i 100-120 minuter med mycket, mycket få tapter. Då är det ju ganska trevligt att lyssna på när hon har ett ganska härligt skall tycker jag i varje fall. Att det är ganska skönt att lyssna på det. Speciellt om det då är lite frost imorgon och bra hörbarhet. Då är det ganska trevligt. Thank you.
Duktig gubbar. Det gjorde du bra. Oj, oj, äntligen. Ska vi passa den här nu så du får lite att äta. Det blir ju alltid att husse tycker ju alltid att ens hund är bra. Jag tycker det är roligare att berätta om de negativa sidorna. Och de negativa sidorna i så fall hos den här hunden, det är att jag har slarvat när jag har dresserat honom på blodspår, alltså för eftersök på klövvilt. Där är han för snabb. Det är den största grejen som jag måste jobba med. Men på fasan? Kanske att han är lite het, tycker jag. Man skulle kunna gå ner ett par knapphål och bli lite lugnare. Om du nu har tagit den negativa sidan, styrkan då? Ja, det är som jag tycker absolut är arbetsglädjen. I alla lägen arbetsglädjen. Och självständigheten, att lösa uppgifterna själv. Ett bra kom ihåg. Han kan, som man säger, markera fåglar bra. Och han håller reda så att säga på att det är fler att hämta, va? Och gör det med lika stor glädje som den första. Och det är skojigt. Även när det blir 10. Vilket förhållningssätt har du till honom? Kan du beskriva det? Ja, vad menar du? Ja, hur är du som husse? Vem är det som bestämmer? Ja, det måste vara jag. Det måste vara jag. Och det är det. Jag har satt vissa ramar. Och inom de ramarna, där har han väldigt fria händer. Men kliver han över ramarna, då får han veta det. Hur ser det ut då? Ja, vi morrar åt varandra. Ordentligt. Banka och slå på honom, det hjälper ingenting. Det blir motsatt effekt. Han blir lite arg, men jag förstör mycket av det jag har byggt upp. Genom att banka och slå på en hund. Utan jag har lärt in ett mönster att nu är huss i gramse. Va? Och det är inte bra. Hur låter du när du morrar då? Ja, jag kör ju samma taktik som han låter. Va? Jag tar tag i halsen på honom, det är deras blottställe. Ta tag i halsen på honom och stirra rätt i ögonen och låter som ett lejon. Mm. Låter som ett lejon då? Nej. Jo. Visa nu. Nej, det kan jag inte göra när hund här. Han har inte gjort något fel nu. Mm. Det går inte. Man ska alltid se till att ligga på plus, om du förstår vad jag menar. En hund som bara hör minus, han går och hänger med hakan. Okej, jag ska göra det här, men jag gör inget mer. En hund som ligger på plus, ja, ska vi köra lite nu då? Så upplever jag det, och så vill jag ha det. Ja.
är en duktig pojke. Och nu drar vi då till Sveriges vackraste by i Klövsjö. En varm dag före jakttiden. Och det gäller då att träna. Och för att hitta bra marker så drog vi iväg till Gräftovallen. Som också ligger i Jämtland. Ja, Pointer, det blev... min läromästare kan jag väl säga hade Pointer. Han heter Nils Nyström från Gotland. Och vi bodde då där 1967. Och därav blev det att det blev Pointer. Har det blivit setter så har det varit setter. Ja, som här då med haren. För att få en hund har ren. Då bör man ju vara ja, så på södra Sverige. Här vi i fjällena har ju inte tillgång till hare. Så mycket, men det gäller ju att få vid första tillfällen ha hund, att man då fyra han och försöka få stopp på han och fortsätt och vara konsekvent även nästa gång, så brukar det gå bra. Del hundar har väl mer lust att följa hårvilt, men mina hundar har gått väldigt bra med. Reverande hundar, det vill jag ha, även på fjäll, lika väl som på fält. Och det är det som är tjusningen tycker jag, att man kan se fågelhundarna jobba, oavsett vad det är för ras. Även setter och forskar och alltid hur de jobbar, när de känner fågel och hur de går avancerar på fågel. Och det är det som är tjusningen med det hela. Ja, varje förare har väl sina signaler. För min del är det inkallning en lång signal och när jag vill vända hunden då lär jag dem på två korta signaler. Det är väl... Sen i övrigt så lär jag dem inte något mer än vad jag anser är nödvändigt de bör kunna för att klara jakten och klara hem en fågel. Allt övrigt cirkusnummer det är oväsentligt för en jakthund. Jag tar ju dem ur kullen vid 7 veckor. Och då försöker jag ha dem så mycket som möjligt hos mig. En och en helst. Aldrig i lag med en vuxen hund. Från början. Utan de måste vara helt fri från dem. Så att det är jag som är ledare för dem. Och att det är jag som styr och lär dem så att de blir präglade på mig och lär sig hur jag uppför mig. Jag känner mig, tonfall och allting liksom. Ett liv kring så att de lever med mig. Dag och natt? Ja, i princip. De får ju vara inne då första tiden. Och antingen att man då binder dem eller att man har dem i en bur tills de blir rumsren. Hur går det vidare sen då? Ja, det håller jag på med fram till om de då är födda i februari, säger vi, så att när vi når säsongen för de här vuxna hundarna, det blir då i slutet på eftersommaren. Då får de stå i hundgård helt enkelt. Då har jag inte någon tid med dem.
Och i hundgården då får de stå även ensamma där. Inte i lag med en vuxen hund. Helst att man har så att man kan ha dem ensamma. Och att man då, när man tar ut dem, så är det jag som styr. Laser och Siva. Laser på fjäll och Siva på låg land. Och här har han ju hunden, alltså. Här är ingen knallrapportör. Här är du. Full kontroll. Ja, verkligen. Han tycks ha det rätta handlaget och ett rätt förhållande till sina hundar. Mycket små gester. Och så de här små visslingarna bara. Här är ripen undan där nu för hunden. Startsträckan. Ja. Kackel? Ja, det är ju egentligen bara tupparna som kacklar. Här har vi ju nu den fullt kontrollerade situationen. Hunden inväntar föraren och på att det ska bli ett kommando framåt. Och... Perfekt. Ja, rävjakt blir det sista äventyret i den här videon. Vi kommer nu att få följa några rävjägare med sin stövare på en ö i Roslagsskärgården. Det här är bara ett par söndagar sedan och det var lite is på havet och det blåste ganska friskt. Det är svårjagat med andra ord. Platsen är Ormön söder om Gräsö, Öregrundsgrepen. Och jaktlaget samlas då på hällarna och på klipporna på den här lilla ön. Det kan vara en liten sten, då ska man väl stå och skälla där. Jag tycker att det är skånskan, tyckte jag. Jag tyckte på samma plats. När han har farit runt, han har fram och tillbaka. Jag jagar rev och jagar säl längre tillbaks. Det var ett levebröd för skärgårdsbefolkningen här ute. Och jakten bedrevs ju alltid samfälld på ön. Ön gick ju oskiftad till 1850, till storskiftet. Då blev den skiftad. Och det var som alltid på ställen där storskiftet kom, så blev även då stridigheter, fast ön hade varit, för de höll väl på i 5-6 år innan de fick det skiftat. Men sen har det gått bra efter med jakt i regel. Men ni jagar tillsammans fortfarande? Ja, de flesta jagar tillsammans. Det finns ju någon som jagar ensam. Men i stort sett jagar vi ihop. Kan du säga att du bär traditionen vidare? Ja, det får man ju. Ja, det har vi varit helt ens. Det är ganska hårdjagat här, hör du. I varje fall när det gäller räv. Ja, de kryper ner i marken fortare. Ja. Kryper ner. Den gamla räven, det var ju en mera räv som hölls ovanför marken. Då kunde rävjakten gå i timmar här, utom att den kröp ner. Den gamla foxhunden jag hade, den jagade ju en timme, två. Sen simmade jag räven och så kröp han ner. Vi kan ha ett utteriler kallat. Ett iler, det är det, där djurna kryper ner. Det är
får du jobba. Ja, det är lika bra. Den har ju legat en timme nästan. Den ligger på en hylla där, skulle jag säga. Ja. Vi får ta ut här. Du har sett att gå ny mask. Nya satser. Men då är vi nog tvungna att gå härifrån, annars bryter det inte. Det bryter att gå härifrån. Hunden kommer upp. Vad sa du? Nej, det är så här någonting. Ja, vi gör det. Vi den ligger på en hylla, tror jag. Om du tittar i grytet så ser du att det är nästan ja, just. Varför är det så viktigt att jaga räv här då? Ja, det viktiga är att rådjurstammen kan ju inte föryngra sig här. Vi får inga killingar kvar. Det ser man ju när vi skjuter rådjur. Det är bara det gamla rådjur kvar. För man går till ett gryt och så ligger ju både djur och... Ja, det behövs du svara där, hör du. Ja. Ta och ropa på du. Ja, Torbjörn, kom. Ja, nu är vi ute på vägen. Ja, det är bra. Då ser ni oss strax då. Ska jag gå och kolla trumman för säkerhets skull? Ja, gör det. Jag ser dig nu. Så. Ja, där skulle Torbjörn kolla trumman för säkerhets skull, sa han. Ja, får vi se om det finns några räv i den. Det vet man inte. Igår då ringde en granne och talade om att räven förmodligen hade suttit in trumma där ni hade gått över flera stycken. Ja, så kan det gå. Det är ganska förargligt. Ja. Kasta en jävel så står du upp här. Det blir ju lite... Ja, men jag får avskott. Ja. Vi ska göra bilder på så vi kommer inte skjuta för den här. Då går han ut och tar rumpan. Man får lika med detta ansikte. Kika lite försiktigt, man ser han. Det är med samma. Han är nog närmare. Och där ser jag lite av honom.